detta i den kungliga huvudstaden i Sverige, Stockholm. Och alla står upp här inne i arenan. Det är helt otroligt. Vilken stämning. Och kommer in till Zlatans version av det gamla De Fria. Och det har han ju gjort sedan Zlatan presenterade sin version. Wow, vilken härlig känsla det måste vara för Alexander Gustafsson. Vunnit 7 av de 8 senaste matcherna. 10 gånger har han gått ur i oktagången via knockoutvinst. Och han är, när det handlar om UFC-avgörande, så ligger han topp i lättungviktshistorien. Och nu har han chansen att ta sig fram sina drömmars mål, nämligen en returmatch mot Jung Jones.